Hinu! Säg A. Jag heter Svante, hej Svante. Bra, bra idé. Nej men så här, kolla, kolla, kom. Jag ska visa vart jag ska bo. Men han kommer ju se mig. Hej nu för fan! Mm. Kom Svante, kom. Vänta Joel. Jag har ett ställe precis som är gudomligt. Det är så jävla bra. Jag stod här. Ja. Här. Ja, ja. Du har sett det här, va? Ja. Ja. Men han kommer ju se det här direkt. För han kommer inte här hållet. Alltså Wille, om inte du vinner här nu med tanke på mitt ställe, då är det fan illa. Nej, men han kommer ju åt det här hållet, så han borde ju se mig direkt om inte han är jätterutten. Ändå. Ja, jag ser han det. Antingen launchpad eller någonting. Eller gör jag det? Japp, gör det. Alltså, jag vet ju att Kiddy säger pokerface! She's got the luddudu! Nej. Det grå huset, det räknas inte. Nej, pokerface. Det här grå huset utanför, nej, det räknas inte. Nej! Helvete! Det är en som står kvar. Han är inte här, han är inte här. Om vi hittar han, då använder jag den här. Då använder jag den här, okej. Okej. Okej, jag tänker inte berätta vad Svante är, för jag vet vad han är. Nu vill du hämta sin loot. För jag vet vad Svante är, Joel. Jag tänker inte berätta varför det är. Det är mer att du ska hjälpa honom. Om du ser mig ska du döda mig. Alltså Joel, han är här. Åh, nu hoppar upp på bilen. Alltså Joel, vad gör du? Jag har sett han, Joel. Jag har sett han 3000 gånger. Han är så jävla fucking bra. Jag vet. Vad fan? Du rör för att gå. Jag vet, men ni som har en bygge. Fitta! Vänta, Wille, kom inte hit. Ska vi ta ett kiv och ha tiden? Come out, så Wille, wherever you are. Oj, där är du. Kan jag se dig? Nej, gör du inte alls. Du ser mindfucken. Jag ser honom nu. Alltså jag kommer boxa honom och brun i brallan nu. Pow! Pow! Du ser dig, Wille. Men ni såg mig förut med, så du kan fan inte... Jag tänkte dynamit på huvudet. Du förstör ju bara Wille. Nu skete jag bokstavligen på mig. Hittade det på riktigt, det bästa ställe jag sett i mitt liv. Jag hittade det bästa ställe jag sett i mitt liv. Alltså jag kan inte... Oh my fucking god! Avstör inte mig! Nej då. Yes! Det är lätt när jag satt där uppe. Gud, det var du på ring... Varför inte vara i träden? Varför inte vara i träden? Wille. Okej. Okay. Kalla det. Oh my god, vänta. Var... Nej, det är jag. Jaha, okej. Okay, det här är jag. Jag ser han. Oh my god. Bruno, hur går det med din tjej? Bara Young Money Feminist. Det ser på Youtube som heter Pro Gamer. Ja, gjorde det. Det är så roligt när de blir förvånade. Okay, nej, vet du vad jag är? Nej! Helvete! Vet du vad? Nej, jag dog! Yes! Bumping i er. Nej, Joel! Nu blir Joel taget också. Men Joel, du får inte döda mig. Du är hittad. Jag är lite gay. Men Wille, jag var ju precis bakom. Men sluta! Nej! Jag har sämsta stället. Okej, okay, Joel, det är inte mitt fel att Wille förstörde för dig. Jag vet vad du är. Jag vet exakt vad du är. Du är ju fucking här inne, din jävla anus. Det är ett det. Är du inte? Vänta, okej. Okay. Vänta. Vart var han? Vart var han? Vad i helvete? I'm white. I'm black. I'm yellow. I'm red. Vart är han? Böger! Där, säg fan! Där är han! Jag ser att han är här hela tiden! Och så kommer Kina och bara... Man såg hela min jävla huvud och överkropp. Nej! Ge det på dig! Alltså, Joel, du är så jävla ful! Så jävla tjock! Okej, nu drar vi. Nu byter vi stad. Nej, du!
Jo, du vet inte. Men fan, jag jobbar! Okej, hörni, hörni, är ni i... Shhh! Hörni, är ni i tonen ute? Tack, tack, rumba! Är det bra? Är det bra? Jag skickar bild. Ja, det är jättedåligt, alltså hur jag säger det. Sluta! Alltså, vad fan? Ja. Nej, det får man inte vara. Han är oh my god. Inom. Taki, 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 rumba. Ja men. Vad så du börjar gråta. Så att du är bra ställe, eller hur? Jag är ett jävla bra. Jag slog dig. Som kollar. Under det rosa stora trädet i mitten. Nej, Uno, du kommer att stunda. Vad gör du? Fuck me. Ut nu. Du är här typ. Ja, ah, okej okay, då. Oh my god. Det var andra. Kom snart. Titta. Nej. Du är nog dra. Men ni har ju sagt att ni är redo. Du visste inte att du var här. Ja, jag vet också vart. Vad vet du det då? Nej, vad i helvetes jävla. Nej. Klutlek. Käften. Nej. Va? Va? Du man, kom, vi knullar. Nigga, you gay. What did he say? What the hell is that? Jag är klar. Jag är klar för länge sen. Ser du som där? Jag har varit på plats, Jon. Du kan komma lite med. Hey. Oh, what the fuck? Fan, jag fucking gjort såna roller. Jag hör någon. 5 hours later. Nej, det är det. Alltså, sluta. What the fuck? Det är Lindion. Du skjuter på mig, din käfte, Jon. Jag sa att jag var i huset. Jag sa i början, får man gömma sig i husen? Ni bara, ja. Och nu har jag ska gömma mig då. Akta lina moder bader bader mahmud mahander. Mufter Mohammed. Mufter. Lolo, ut då. Mufter Mohammed. Lolo, kolla. Kör. Men vad gör du, bitch? Nej. Letar lite. Men Uno, ditt jävla anus. Mr. Willis block. Jag har inte hört dig, nej. Hur hittar du mig? Tyst. Brunchef. Fan vad dryg du är. Sluta snacka för fan. Salam aleikum. I wanna see you bust down. Bacardi. Hallå Santa, kan du hitta mig snart? Jo, jag vet. Oh my god. Hur fan? Det var riktigt. Santa, du var ju på mig. Det var en gräv. Uno. Och jag tror du är. Jag skulle hitta Uno. Mamma Karina. Anna Maria. Jag kör igen henne. Vad är du? Vadå? Vad vill du? Jag slickar dig. Ja, niggas är gay. What the fuck? Ja, oh, där. Hur är det? Oh. Nej! Fan, jag hade inte sönder innan du drog. Kör ass! Det är linjal. Eller barnballen, när jag var där. Yes! Får jag mycket loot där, tack. Nej, Uno, jävla skit! Får jag köra på, Uno? Vi vet vad du gör. Nej! Vad? What? Nej! Det är mitt liv, jag orkar inte, jag orkar inte. Men ge dig, jag vill ha lite bajs här, va?
Ej fan, vad gör ni? Vad gör ni? Ej, vad gör ni? Ja, men nu kommer Svante sitta med 25 kämpar och bara knälla mig i röven. Yes! Oj, jävla Uno! Uno. Tjej, Uno han överlever här va? Nu dör du. Nej! Uno sa... Give me campfire eller någonting! You win!